har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Och då har vi dem då med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg i kvällens femte lopp. Det börjar med galopp för nummer 5, Classic Joy. Snabbast ut 8 Expendables som tar hand om täten. 8 Expendables följt av nummer 3 Double Knight som är där bakom som tvåa. Fram längre ner nummer 6 Ibi Jean Buko. Samtidigt som 8 Expendables har täten. 3 Double Knight där bakom. 6 Ibi Jean Buko som tredje. Som fjärde 4 Jerry V. Sen har vi där invändigt ett Carlos Messi längre ner i andra spår. 2 Harvesting Time. 9 Sabina Memphis. 8 Expendables behåller täten upp till 500 meters passering. Kommer till halvvarvet på kilometertiden en 13,5. Först ytter 4 Jerry V. Andra ytter 1 Carlos Messi. Tredje ytter 9 Sabina Memphis. Fjärde ytter 10 New Hope AT. Följt av 7 Simb Gagarin. Längre ner också nummer 12 Hampus Boy. Rygg på ledaren nummer 3 Double Knight. Trea på inne nummer 6 Ibi Jean Buko. Det bakom även nummer 2 Harvesting Time och 11 Perfect Breakout. Det är när vi kommer här ur svängen. Då har vi på gång här via tredje nummer 1 Carlos Messi. Det är när nummer 8 Expendables varvar på en 17,5. Ledaren nu med nummer 1 Carlos Messi på yttern med varvet kvar. Ryggledaren nummer 3 Double Knight. Andra ytter för 4 Jerry V. Tredje ytter 9 Sabina Memphis. Invändigt 6 Ibi Jean Buko. De här 6 hästarna är en bra bit för de övriga. Det har nämligen blivit lucka till 2 Harvesting Time. På gång långt nerifrån kön 7 Simb Gagarin. Men har en bra bit fram till ledande nummer 8 Expendables. Som leder med 700 meter kvar. Ledare med nummer 3 Double Knight. Favoriten i rygg på ledaren. Först i andra spår nummer 1 Carlos Messi. Vi har det bakom också nummer 6 Ibi Jean Buko invändigt. Samtidigt som nummer 8 Expendables leder har alltjämt 3 Double Knight skuggandes i rygg. Först i andra spår nummer 1 Carlos Messi, 6 Ibi Jean Buko följer det bakom. Det är när vi kommer här i utgången av den sista svängen 8 Expendables är framme. 8 Expendables leder med 1 Carlos Messi på utsidan. Vi har 3 Double Knight som tredje. Det är läget när upploppet är kvar. Nummer 8 Expendables fortfarande huvudet före. Ett Carlos Messi i andra spår. Koppla greppet. Ett Carlos Messi är det som har greppet följt av nummer 3 Double Knight. Som provar att ta upp jakten den sista biten in mål. Kommer här med nummer 1 Carlos Messi. Diskvalificerad nummer 7 Simb Gagarin. Josabina Memphis. Ordningsföljden 1, 3 och 9. Carlos Messi är uppförd av Kent Karlsson. Det är Team Eriksson Trotting AB som äger William Eriksson. Tränar och körde till segern. Segertiden 16.00. Hederspris till segrande hästsägare.
Ja, äntligen i stort sett, säger William när han kommer upp till vinnarkirken efter att ha vunnit med Carlos Messi. Vad var det du sa till Burr här när du kom upp? Det var ett helvete att man inte ska få vinna någon lopp idag. Efter två andra platser, vad tänkte du efter de loppen? Ja, det är väl tre. De gick ju bra. Tre till och med. Tre andra platser. Men de har gått bra hästarna tycker jag. Så att, det var skönt att Carlos Messi fungerar fint idag. Vad hade du för tankar med egna Carlos Messi? Ja, jag trodde att spår 1 skulle bli en fälla. Men på första långsidan kom vi ut i andra ytter. Och sen gick vi fram 1200 kvar. Och sen tyckte jag att han avgjorde enkelt. Förstod att du hade någonting i görningen där när du vred på ifrån en ganska bra position? Ja, men jag tycker han har ju strulat till det med galopp varenda gång nästan. Och tänkte nu får han chansen att visa på styrka att han är bra. Är han det? Ja, jag tycker det. Berätta lite grann om kapaciteten och hur han är Messi. Ja, men han har ju strulat hela sin karriär i princip. Men jag tycker det finns bra kapacitet i allt. Och får vi till travet ordentligt, då kan han duga en bit. Du, var orolig där för Jocke med Double Knight bakom? Ja, man vet aldrig vad när de här smygkörda hästarna var de har till slut. Men han var starkast till slut idag. Du, många tror att du vinner med Top Gear. Vad säger du själv? Ja, det hoppas jag. Hur är läget med honom? Ja, det känns väldigt bra och är han bara något så när så ska han avgöra på samma sätt som Messi. Får se om du kommer tillbaka. Grattis, Wille. Tack så mycket. Segerdefilering får vi av Carlos Messi och William Eriksson.